Här kommer alltså dagens segrarinna, Annie Frid Lyngstad. Jag gratulerar. Tack så mycket. Det har varit en otroligt spännande dag förstås. Ja, verkligen. Är ni van vid att tävla? Inte så van faktiskt, det är inte. Varifrån kommer ni? Från Eskilstuna. Ja, men ni har varit med tidigare i såna här sammanhang. Ja, det har jag varit. Och fått vad då för bästa placeringar? Jag har vunnit Flugan en gång 1964. Alltså, det är, ja. Ja, då är det här närmast en professionell ungdom. Efter den där segern i Flugan, vad hände då? Ingenting. Ingenting? Hade ni hoppats det? Det hade jag nog inte direkt gjort, inte. Vad har ni för yrke? Jag är gift och har två barn. Det är mitt yrke. Ett underbart yrke. Ja. Är det hindrande i vägen för... Berodde det på det att det inte blev någonting efter Flugan liksom? Det tror jag inte att det gjorde. Det tror jag väl inte, nej. Skulle ni nu vilja få en start? Säger man väl aldrig nej till, tror jag inte. Men hur ska ni göra med de där två små då? För de måste vara väldigt små. Ja, han kan ju hjälpa er. Man kan ju hjälpa er utav handen. Ja, det gör han sig. Om det nu skulle bli så att det blev mera sång för er del. Ja. Vad vann ni med? Jag vann med en melodi som heter En ledig dag som Östen Warnerbring har gjort som jag tycker är bra. Ja. Är ni överens om det nu? Jag ska tillåta mig alltså att säga att den här melodin har aldrig framförts av den här segrande damen och vår orkester någonsin tidigare. Nu ska jag ta micken i handen. Micken i handen ska ni absolut få. Då gör man så. Varsågod, känns tack det så bättre? Tack så mycket. Det var en ledig dag, så fylld av välbehag. Jag gick i solen, kände värmen, jag var glad. Från havet kom musik till varje liten vik. Just denna sköna dag, en härlig ledig dag. Jag gick på stranden, kände sanden varm och skön. En båt med segel låg och väntade på mig. Likfort lätt jag såg varje liten våg, dansade mot stranden. Mindes jag ut i vår jag en gång från världen styrde bort. Det är så skönt att minnas en vårt svärmeri. En dag vid havet, så skönt. Va va va. Plötsligt mindes jag hur du och jag en gång från världen styrde bort. Det är så skönt att minnas ännu vårt svärmeri. En dag vid havet, så skönt.